Vital! Hade jag vetat det här om Tranås så hade vi varit här på 80-talet också. Men hade inte ni varit här va? Oh.
Vi ska veta av lite gammal låt här också. För er som var födda på 70-talet kör vi. Fänrik Bjur. Hey!
Det ska ni bara veta. Att när Michael knäpper upp översta knappen, då är han wild and crazy. Ja, det var det vansinnet. Okej! Minns ni sexualundervisningen i skolan? Ja. Det fick jag inte bli. Jag är så pass gammal så jag känner mitt ansvar.
födelsedags barn. Yes! Andreas!
måste pissa. Så vi får spela sista låten igen då. Ring Hans! Hittar ni en doja där nere någonstans så kan det vara Hans. Vars ni vet. Ring Hans! Okej. Okay.
Yeah.
skitsamma.